Okej, en till film av äventyrsspelet Flux. Den här gången ska vi titta på Fluxkristallerna. Vad de gör, de har ju liksom gett namn åt det här spelet, så det är någonting spännande med dem. Det här är en Fluxkristall, värt ett. Och de här ljusa är värda 5 Fluxkristaller, för den som vill veta. Det finns en viktig och grundläggande funktion med Fluxkristallerna. Och det är att när som helst man slagit tärningar och vill... tycker att det här inte blev riktigt det man ville, så kan man offra en sån här fluxkristall, lägga bort den, och då får man ändra någonting som har hänt i världen. I tekniska termer, slå om en tärning. Så kan det bli bättre, det kan bli samma sak, kan bli någonting sämre också, beroende på läget förstås. Det här gör att man kan påverka saker ganska subtilt och ibland ganska effektivt i spelet. Gör man det på rätt sätt så har man mycket bättre chanser att besegra en ond trollkarl förstås. Man kan också betala 5 fluxkristaller på en gång för att välja ett tärningsutfall. Till exempel en 6 här, man tycker det, men också en 4 kan vara intressant. Det ska vi se efteråt varför det är intressant att slå triss på det här viset. Så. När får man fluxkristaller då? Jo, men det är när man ligger nära det här flödet som finns i världen. Det finns 3 sätt att få, ja, till exempel 3 sätt att få, 4 kanske egentligen. Ett är om man slår stege med sina egna tärningar. Det kallas för att man har flow och då får man en fluxkristall. När som helst du har slagit dina egna tärningar och det blir en stege, så får du en fluxkristall. Du kanske betalar en fluxkristall för att slå om en här. Blup. Och så blir det stege igen. Då får du en ny fluxkristall. Jättetrevligt. En annan grej som kan hända är om du gör ett perfekt slag. Jag kommer att plocka lite äventyrskort här av direkt. Bra. Det finns på många, men inte alla, äventyrskort såna här värden som är fetstilade och understrykta. Det är ett värde som, om man lyckas få det, så har man gjort ett perfekt slag. Träffar man det, eller gör man ett perfekt slag, får man inte mindre än 3 stycken. Ska vi se, 3 stycken fluxkristaller. Och det är bra. På det viset. Och det kan ibland vara värt att betala en fluxkristall för att få ett perfekt slag om man vill det. Det händer med fiender, men det finns också andra. Vad har vi för? Jag vill ha någon händelse som... Ah, okay. Det är inte bara fiender, utan det är andra utmaningar man kan möta också som det finns. Perfekta slag man kan göra. I kullarna är i och för sig väldigt mycket fiender, så är det dumt att gräva runt där. En till sak man kan göra för att få fluxkristaller är att utföra uppdrag. I det här fallet till exempel då, att ta mat från hembyn till Svärdsakademin. Gör man det och kommer fram dit, så får man 3 fluxkristaller när man kommer fram. Det är inte så dumt. Då slänger man också undan det här uppdragskortet, eller lägger tillbaka det snarare. Och när man lämnar Svärdsakademin får man ta ett nytt uppdragskort av de som finns tillgängliga, så väljer man vilket som passar bäst. Så kan man gå runt på det viset och samla lite extra fluxkristaller. På de ställena kan man också försöka levla ganska ofta. Det ska vi kolla i nästa film vad det innebär. Fler sätt att få fluxkristaller, men man kan få det genom äventyrskort, olika händelser där förstås. Man kan ge fluxkristaller till varandra, men det tar vi i en annan film, vad som händer när man står på samma ruta, för det är ganska viktigt. Det var det, tror jag. Vi ses i nästa film. Hej då!